Ja, da. Samuel, kom igen. Ja då, kom igen. Ja, 10. Ser lätt. Spara energi, Samuel. Nobla. Ja, kom igen. 13. Men Samuel. Kom igen nu. Ja, andas. 15. Kom igen. 16. Det är fortfarande rätt, Samuel. Det är bara köra. Ja. 17. Andas. Kom igen nu. Ja, det har du. Kom igen. Ja då, det är lätt. Ja, kom igen. Kom igen nu. 19. Ja, nu kör vi. Kom igen. Två lätta. 20. Nej. Kom igen. Det är jättelätt. Yes. Ja. Ja, du har 25.